här är Mexico City by night. Upplyst och uppsluppen som alla storstäder. Kanske är det några fler lampor än vanligt, det är nämligen jul. Och här har vi Mexico City by day. Någon julstämning i vår mening tycks inte råda här, men det är ju inte alla förunnat att få njuta av snö och bitande kyla när det är jul. Julprydnaderna hänger här i de gröna träden. Julgranar har man tydligen i alla fall, och våra mexikanska kollegor tycks ha en viss känsla även för kvinnlig fägring. Julklappar förekommer också i Mexiko, både stora och små, väl inslagna. Och en del mindre väl inslagna. Finns det några snälla karlar här? Frågar tomten. Det här är Budapest och de här gatubilderna får inleda ett reportage om den omfattande hjälpverksamhet som har bedrivits där, inte minst av svenska organisationer. Till flygplatsen har just kommit ett plan med förnödenheter från Sverige. Det är kläder och medikamenter som ska distribueras i Budapest. En skåpvagn med svensk registreringsskylt håller på att lastas. Vitamintabletter kom i stora mängder, 8 miljoner i runt tal, och mycket, mycket annat. En representant för Rädda Barnen kom till Ungern redan under oroligheternas första dagar och kunde därför snabbt bestämma hjälpbehovet. Sjukhusen behövde ny utrustning. Klädbehovet var mycket stort. Och så här såg det ut i de depåer som packade och delade ut småbarnskläder. Redan den 4 februari 1957 startade Rädda Barnen en skolbespisningsaktion som omfattade över 20 000 barn om dagen. Det här är en bild från centralköket där smörgåsarna gjordes i ordning. Allt som allt 2,3 miljoner stycken. Från centralköket körde smörgåsarna ut till skolorna där de mottogs med stor förtjusning och tacksamhet. De svenska smörgåsbilarna kallades av barnen för drömbilar eller sagobilar. Det är ingen tvekan om att den hjälpaktion som Rädda Barnen satte igång i Budapest var av allra största betydelse och att de ansvariga är värda högsta beröm. Att den uppskattades av ungrarna är ju alldeles uppenbart. Den här filmen till exempel är gjord av ungrare som ett tack för hjälpen. För inte så länge sedan kunde SF-journalen visa en del tidigare hemligstämplade men just frisläppta bilder från vår flottas verksamhet. Den gången gällde det robotvapen. Den här gången gäller det något helt annat. Nämligen de mångomtalade, men alltså inte tidigare på film visade, berggaragen i skärgården. För bland annat ubåtar, motortorpedbåtar och även större enheter. Den här ubåten som avtecknar sig så svagt mot bakgrunden är just på väg in i en bergtunnel.
Det är lite mörkt där inne, men tillräckligt ljust ändå hoppas vi för att ni ska få någon uppfattning om hur det ser ut i våra örlogsgarage. Här är det en lite större enhet som kommit för att i skydda berget ta igen sig efter en dust med fienden. Det är klart att man skulle ha velat visa mer av allt det här fina som våra ingenjörer åstadkommit, men mycket måste naturligtvis fortfarande hållas hemligt. Å andra sidan är det väl intressant att få veta lite om vart skattepengarna tar vägen. Hedvig Eleonora kyrka ligger vid Storgatan i Stockholm. Det gör Östermalmskällaren också, mitt emot kyrkan. Från källarens port till Östermalmstorg är det ungefär 100 meter. Ja, då har vi väl angivit läget tillräckligt noga. Nyårsafton var sista dagen när källaren hade öppet. Huset ska nämligen rivas. Och vi passade på att göra ett besök på krogen med 155-åriga anor. Hovmästare i 1800-talsdräkt hälsade välkommen. Från den gamla ruffiga bakgården ser man in i restaurangköket där man här den sista dagen som vanligt var i febril verksamhet. Till avskedssupén skulle serveras kalkon. Och kalkonen skärs här upp av Olga Eriksson som varit på Östermalmskällaren i 22 år. 1803 öppnades Lagoslandskällaren i de här lokalerna. Det är klart att en hel del ändrats sedan dess, men trångt och omodernt är det fortfarande. Källarmästare Sigurd Nygren var sista värd på stället och han har, inte bara genom att inför avskedet klä sig i 1800-talsdräkt, fört vidare traditionerna från forna tider. Ett ställe för stilla meditation hade under senare år varit meningen att Östermalmskällaren skulle vara. Sista dagen blev det kanske inte så, även om många äldre stamkunder fylldes av vemod inför avskedet. Här ser vi källarmästaren själv böja rygg under de gamla valven i vinkällaren. Pittoreskt, men något obekvämt. Alla som varit på Östermalmskällaren, eller hos Pelle på femman som krogen också kallats en gång, känner till gropen. Den ska förresten återuppstå i den restaurang som man tänker bygga i det nya komplex som ska uppföras på tomten. Ända sedan meddelandet kom att Östermalmskällaren skulle upphöra har många gamla stamkunder kommit in för att ta sig en titt på den krog där man upplevt så många trivsamma stunder. En av källarmästarens gåspenna signerad matsedel blev ett trevligt minne för många stamgäster. Det har varit juniorboxning i Stockholm, svenska mästerskap till och med. Finalkvällen var det nästan fullsatt i Eriksdalshallen. Redan innan vi kom dit var vi av den uppfattningen att boxning är något ganska förfärligt. Det är en gammal aversion. Vill någon försöka omvända oss bör vederbörande inte som exempel på boxningens finesser ta finalmatchen i tungvikt i svenska juniormästerskapen 1957. Den gick mellan herrar Notini, det är den lille, och Axén. Det talas så mycket om att amatörboxare inte alls går in för att knocka sina antagonister utan det fina i kråksången är stilen och den rena boxningen. Domarna var inte helt överens om vem som vann det här slagsmålet. Två stycken röstade på Notini och en på Axén. Självförsvarets ädla konst brukar visst den här sporten kallas. Nu har vi varit så elaka att det inte är mer än rätt att vi erkänner att åtminstone den ena av kontrahenterna i mellanviktsmatchen, en lång yngling vid namn Åke Thol,
säkert vet lite mer om boxning än många av de andra deltagarna. Det är Tool som är klädd i vitt. Mats Olsson heter hans motståndare. Martin Ljung är tydligen en stor boxningsentusiast och han levde med i matchen. Det var säkert mycket skickligt gjort av den långa ynglingen i vitt att kunna knocka sin motståndare. Men den hjälplösa blick som den halvt medvetslöse förloraren riktade mot oss var inte någon uppbygglig syn.